Senatorer från både republikanerna och demokraterna söker en kompromisslösning när det gäller vapenlagar. Den 29 maj talade senatorerna Cory Booker och Chris Murphy båda om att främja en tvåpartilagstiftning som syftar till att minska vapenvåldet. Senator Durbin från Illinois säger att han är övertygad om att kongressen kommer att hitta en kompromiss. I sense a different feeling among my colleagues after Uvalde. Möjliga förändringar som kan komma att genomföras är en utvidgning av det federala systemet för bakgrundskontroll av vapen, säker förvaring och rödflagglagar. Rödflagglagar gör det möjligt för polis eller familjemedlemmar att begära att en delstatsdomstol beordrar att skjutvapen avlägsnas från en person som utgör en fara för sig själv eller andra. Andra idéer som övervägs är att lägga mer resurser på psykisk ohälsa och säkerhet i skolan. Den republikanska kongressledamoten Adam Kinzinger säger att han är öppen för idén om att förbjuda vissa vapen. Look, I have opposed a ban, fairly recently. I think I'm open to a ban now. It's going to depend what it looks like because there's a lot of nuances. Kinzinger berättar att han nu funderar på om det behövs extra licenser eller utbildning om man inte inför förbud. 99.9% of people that own ARs, we all know, are not going to walk into a school and do this. But the problem is for those that support the Second Amendment, like me, we have to be coming to the table with ways to mitigate 18-year-olds buying these guns and walking into schools. Den tidigare presidenten Donald Trump talade vid det årliga NRA-mötet i Texas i lördags. All of us must unite, Republican and Democrat, in every state and at every level of government, to finally harden our schools and protect our children. Trump säger att det andra tillägget måste skyddas och efterlyser en drastisk förändring när det gäller psykisk ohälsa och ökad säkerhet i skolorna. Han säger att alla skolbyggnader bör ha en enda ingång och att säkerheten bör ses över fullständigt. There should be strong exterior fencing, metal detectors and the use of new technology to make sure that no unauthorized individual can ever enter the school with a weapon. Senator Ted Cruz talade också till försvar för det andra tillägget. We must not react to evil and tragedy by abandoning the constitution or infringing on the rights of our law-abiding citizens. Cruz säger att det nu är dags för handling och enighet när det gäller att skydda våra rättigheter. It is a matter of basic security. Taking guns away from these responsible Americans will not make them safer, nor will it make our nation more secure. Både Trump och Cruz säger att de lösningar som demokraterna föreslår i Washington inte skulle ha gjort något för att stoppa den senaste tidens tragedier. Aktierna för populära skjutvapen och ammunitionstillverkare har stigit kraftigt efter den senaste massskjutningen. Detta tyder på att investerarna förväntar sig en ökning av försäljningen när kunderna rusar för att köpa vapen och ammunition innan en strängare lagstiftning om vapenkontroll eventuellt införs.